34 21 eller 41 60 eller 41 52. Skriv en ekvation för summan av ett tal x och 17 är lika med 13. För vi har där. Summan betyder att vi har addition, ett tal och 17 är lika med 31. B, vi ska lösa den, säger den. X är där med 17 är lika med 31. Subtraherar vi med 17. Så har vi x är lika med 4, 2, det är 14.